Hej allesammans, det är Johan. Och det är David. Och vi är här tillbaka med mer Porto. Vi hade ju kommit till Excursion Funnels förra gången. Så vi är här. Yeah! Just titta precis. Johan. Titta, om man crouchar så kan man inte trilla av kanter. I alla fall om man är lite försiktig. Om man liksom tar i lite för mycket så trillar man av. Ja, det kan man faktiskt inte. Another, men om du trycker till ordentligt så faller man av. Ja. Alltså man kan gå rätt långt ändå. Mm. Men ja, så det här är en excursion funnel. Den hoodie. Men, och det vi ser under oss här, det är incinerators typ. Ja, det var ett fint sätt att säga det på. Nej, nej! Nej, David! Nej! Nej! Dum David! Stig David! Vadå? Vadå? Sätt portal! Jag vill inte vara fast här i evighet. Yay! Men nu behöver vi bara hoppa... Nej, du måste stanna här. Stanna här, Johan. Ja. Och nu då? Har du någon portallita där? Jag kan göra så här, vänta lite. Håll dig kvar. Jag har inte så mycket alternativ här. Om jag ska vara ärlig. Men jag vet inte riktigt hur ska jag läsa det här. Vad gjorde du där med din mick? Va? Gjorde jag någonting? Blev jag sämre? Ja, nej, det bara lät konstigt. I'm working on it. Låter det konstigt om jag sätter min mick i min tröja och pratar genom tröjan? Hallå. Oh shit, nej! Håll dig kvar. Ja. Så här kan vi göra, vänta. Blå. Du får gå ner lite. Men... Oj, slå i huvudet. Vad var det där? Vad för skumt hon läste upp? Hörde inte du? Nej. Nej, det var inget. Det var inget. Ingenting speciellt. Ja. Ingenting. Glöm jo, vad var så. Det? Nej, ingenting. Men jag vill veta! Nej! Jag vill veta! Nej, det var ingenting alls. Jag vill veta, Johan. Sluta! Sluta gör så där mot mig. Då la vi en mus av. Händer alltid någonting skumt under de här. Vi är liksom förbannade. Jag tycker vi är liksom doomed. Jag tycker det är rätt bra faktiskt. Ja. Fungerar din mus nu? Ja. Oj, jag älskar såna här faceplates. Boi! Oh crap. Yeah. Blue, that
transpired just as you said it would. Oj, hon ekar. Yeah. Okej, okay, vad är här inne? Vad gör du? Jag la en sån här fanno. Fanno här. Titta, okay. Jag kan göra någonting. I am doing something important. Ja, vänta, jag kan hoppa. Ja, titta, jag öppnar där, Johan. Åh, oh, nej, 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 det kunde jag inte. Skit. Var öppnar du? Ah, dom. Det är så himla coolt. Jag kan åka igenom där. Nej, men... Om du sätter den rätt så kan jag åka igenom där. Ja, men grejen är ju bara att sätta den rätt. Det där kanske är rätt. Ja, det var det. Amen. I'm moving this. Var var det någonstans ifrån, Johan? Team Fortress 2. Awesome. Det är när man är engineer, va? Ja. Okej, okay. Jag fick en liten boll nu. Jag vet inte hur jag ska få ut den här från. Nej, jag kollar på din skärm. Okej. Okay. Jag har en liten David Cam. Jag har en liten Johan Cam. Han gör egentligen ingenting, han står på och tittar mitt i ingenstans. Oh, shit! Men vad ska jag göra med kuben? Hold on! Jag antar... Alltså jag skulle kunna slänga ut den genom en liten lucka här i fönstret. Eller något. Men... Jag tror vi behöver en... Eller vänta! Jag vet, Johan! Jag vet! Vad vet du? Så här, vänta. Om du öppnar den där luckan som du har stått på innan. Öppna luckan. Ja. Nej, det där var inte luckan. Så kan du skjuta på den här vita väggen då? Nej, vänta, FL. Ja. Mm. Sätt portalen där så vi får en tunnel där istället. Bra. Ah, skulle du kunna sätta en portal där då? Oj då. Så, vad kan jag mer sätta den någonstans? Mm. Hold on! Nej! Skit, öppna igen, Johan. Vänta. Ja, du måste komma runt här och sätta den där. Måste jag? Mm. Du måste komma ut därifrån med portalen i behåll. Nej, det behöver du inte. Du behöver bara komma ut. Kom ut, David. Kom ut! I'm here with you. Och sätt portal där. Och där. Och då borde bollen gå så och bryta strömmen. Bingo! Ja! Den öppnades ju inte. Nej, men du måste komma hit också. The Enrichment Center will now provide a list of numbers and fruits. Write them down as they will become important later in the experiment. Not the fruits though. 7. Avocado. Just det, Gladys. Jag är awesome. Jag vet. Hej, hej! Det var så hon sa till mig innan. Nu fick jag en massa frukter uppräknade för mig. Va? Ja, 7 avokado. 8 äpple och så. Va? Jag fick typ så security numbers innan. Ja, och sen så sa hon, du är typ den bästa. Så sa hon till mig innan, du vet. Nej. Inte. Jaha. Nu fick jag att jag var bäst. Mm, det var det som var mellan mig och henne som jag sa innan. Jaha. Då sa hon att jag gör jättebra ifrån mig och du fick typ bara en massa skit uppläst. Nej, hon, för mig sa hon att okej, okay, I'm say it. Orange just drag you down. You much better on your own. What? Hej, du får mycket mer bättre kritik än vad jag får.
Jag vet, jag är ju asen. Det är lite kul att rösta. Jag fick bara massa avokados uppräknad. En avokado. Det var ju så. Och så bara, och så skriv ner de här numren. Wow. Eller skriv ner det. Och så skriv ner allt det jag säger. Titta, det är någonting här nere, Johan. Åh, oh, det är ett, au! Man kunde inte gå på den. Vad var det för något? Det är någon slags sån här ihopsättningsled, eller? Wow, okej, därför kunde man inte gå ner där. Det är en ond sak. Gjord för att krossas i små bitar. Det är en kub. Var? Jag vill till kuben! Ta mig till kuben, Johan. Ja, jag kan ta mig till kuben. Så. Och sen på något sätt mer. Ja, jag vet, Johan. Jag vet. Jag måste släppa dig över. Här. What? Nej, kanske räcker man att jag hoppar här. Wee! Men nu har du ju inte... Ja. Du gjorde så. Thank you. Kan du se om du kan hitta på någonting kul nu? Vad ska vi sätta kuben då? Den där är ju säkert bra för någonting. Ja, fast om jag sätter på den då så kan jag skicka dig upp så. Och då, men då trillar ju bara rakt ner den här grejen. Ja, det är ju dumt. Oh, titta, jag kunde markera den. Åh, vad kul! Titta, jag kan markera kuben. Titta! Om man klickar på en kub så kan man göra... Ah, titta! Man kan göra det tecknet på en kub. Ah. Man kan göra det också. Ta hand om kuben! Take care of the cube. Okej. Aha, jag har en idé, titta, om jag gör like this and like this. Nej, det funkar inte. Nej. Kan du se någonting därifrån? David, om jag skickar upp dig dit. Ja, och sen du... Kanske du alltså ser någonting? Jag... Släng ner kuben! Släng ner kuben först! Oj då. Hur är det man... Ah, på E. Just det. Hoppa ner då. Nej, jag har inte den på E. Jag är på F. Nej, alltså plocka upp kub. Ah. Take care of it. Knakar bakom mig, det är jätteläskigt, Johan. Knakar? Men jag behöver ta mig till den där portalen. Kan du få mig där så jag kan flyga lite eller något? Vart ska vi ens? Till den portalen? Vart ska vi ens? Jag har ingen jävla aning. Förlåt, ursäkta språket. Va? Var ska vi ens? Vi väl kunde titta utgången, kanske det är lite lättare att vet, komma på vad vi ska göra. Tror du kan vara där inne? Nej, det är bara såna random fönster ibland. Oh, titta, man kan gå här. Jaha. Back when we find the exit. Nej. Titta, David. Jag har ni det. Titta, sätt en... Nej, så kan jag inte göra.
Okej, men var kan vi ta oss? Det måste vi komma på. Vad är den här bra för? Vi måste ju typ katapultisera oss. Förmodligen. Men var hamnar vi då? Vi hamnar ju ingen kul stans då. Och varför ska man kunna göra så här? Ja. Tror du... Om jag... Så... Då... Jag tror jag kom i den där på ett förenkelt sätt. Jag tror det finns något annat sätt man ska komma i röret på. Nej, där är ju utgången, Johan. Fan, vad dumma vi är. Ja. Okej, och kuben. Oj, Tisa. Vad ska den vara då? Det är förmodligen den ska ligga på... Den ska ligga på den här plattan. Av någon skum anledning. Det står cube drop här. Vänta, vi kan gå och kolla vad den här banan innehåller, kanske. Ja, det är kul. Ser du? Vi ska skicka iväg oss med momentum. Ja, den innehåller svärord. Svärord och rullband. Och vi ska droppa kuben på... Den innehåller yoga. Och... vad är det där då? Sophämtning. Så det här måste ju vara den här, om du ser den i mitten. Den kan innehålla svett, personhämtning eller typ slänga personer eller något. Typ kasta personer. Fräsa personer. Ge en ögonlaseroperation. Vadå? Ser du den här? Här. Högst upp i mitten. Det måste ju vara att vi drar oss uppåt med en sån här excursion. Nej, det är yoga. Ja, men att vi yogar oss upp med en excursion funnel. Fisk i så svettig, så ser man att det är tre rockringar på sig. Och sen är det lite yoga samtidigt. Ja, men gud vad smarta vi är. Vadå? Ja. Jag vill vara med. Ja, men titta, sen så måste du. Vad ska jag göra? Du måste nog sätta en portal där. Och sen så en där, när vi båda är uppe, okej? Varför ska jag göra det? För då så skjuts vi iväg. Varför skulle jag sätta den där och... Först sätt den där, och sen så när du kommit upp så sätter du den där. Men då flyger vi... Johan, vi hamnar ingenstans då. Ja, vi testar. Okej, är du beredd? Ja. Kör vi. Failure is always an option. Au. Yes! Dog du? Jag dog stenhårt. Jag med, för jag fick ingen sån här kraft. Ja, jag landade på den där grejen där. Den där. Det gjorde jag med, för jag fick ingen kraft. Men alltså... okej. Såklart. Sen vadå? Så måste jag fånga upp oss med den här. Ah! You are smart ass. Sometimes. Så efter det att du har skickat iväg oss, så måste jag sätta om... Är du redo? Där. Oh fan, det här kommer behöva mycket... Är du redo, Johan? Är du redo? Ja. Engaging fire, synchrons. Okej. One, two, three,
2. Nej, men det är fel håll. Du måste sätta den rakt, okej? Okay? Free! Så att vi verkligen landar i den. Vänta, min mus har dött. Min mus är död, okej. Okay. Perfect timing! Det är ett litet snabbt problem, jag ska fixa det lite. Det här kan bli kul att höra. Byter du batteri? Jaha. Vad ska jag annars göra? Håll dig lite närmare micken. Så, nu funkar den. Ja, bra då. Så, I'm back. Ja. Nu gör vi så. 10. Och David, sätt den helt rakt också. 11, 14, 5, avocado, 2, 15, 1, go! Du satte dig ju jäkligt snett! Jag satte fel portal också. Ja! David, ser du måste sätta den så här rakt, fattar du? Okay, det, inte det på sniskan. Det är det som är rakt, okej? Okay. Nu är du i vägen, Johan. Ja. Nu kommer det här vara knippigt. Det är som dockning i rymden. Gå förbi! Ser du? Det var snyggt, Johan. Ja. Det är som okay. Riktiga... 3, 2, 10, kör! Oh no! Catch oh no! Catch me! Nej! Kom du före? Ja, det gjorde du. Mm. Catch me! Ja, du lyckades sätta den där, men inte för att fånga mig. Du fångar inte mig, jag litar på dig med men du kan ju bara sätta en portal där och en portal där nu. Och ta det över. Som du gjorde första gången. Men fan, har inte kuben? Den behöver. Just det, du behöver inte. Hej. Hej. Kan man göra någonting mer med kuben där? Han håller ner räkning, Johan! Everybody sing a song. Oj. Nej, vi ser oss. Oj, usch. Safety mode! I will pick you out. No, you won't. With a hug. No, you won't. Now you can. Now you can't. Ska den där för... Ey, du buggar igenom! Nej! Nej! No! Nej, jag är fast! Jag är seriöst fast, jag kan inte ta mig ut. Nej! Alltså jag kan inte ta mig ut. Jag är seriöst väldigt fast. Jag är väldigt, väldigt fast. Ja! Okej, kom igen David. Alltså, jag vill ut härifrån. Okej, nu åker vi, Johan. Nu åker vi. Ja, tack. Alltså jag kunde inte röra mig. Du hade mig intryckt. Jag kunde bara hoppa, det var allt jag kunde göra.